Jag vill att den som använder den här sajten ska kunna byta logotyp på den här sidan. Nu skulle vi kunna välja vilken bild som helst på sidan, men jag väljer just logotypen i det här fallet. Det är ett sånt vanligt exempel på vad man vill byta vad det gäller en bild. Och tanken är att vi inte ska behöva koda och sånt där på sajten för att man ska kunna byta en logotyp till exempel. Så det där vill jag att man ska kunna göra via WordPress. Vi tittar hur vi gör det där. Det är nämligen två ställen vi behöver fixa till det på. Liknande sidebars skulle man kunna säga, så behöver vi berätta dels i functions.php att vi ger stöd för att byta tema eller att byta bild. Vi behöver berätta för WordPress att det här temat har stöd för att byta bild. Och sen så behöver vi skriva lite kod på den platsen där vi ska ha vår bild också. Så vi kan väl ta och börja med i functions.php och lägga till stödet för att hantera det här. Jag hittar mig en tom del av den här filen och säger give the theme support for changing logo. Så. Det är det där jag vill göra. Okej, hur gör vi då? Vi börjar med att definiera upp lite argument. Det är en bra början. Vi behöver nämligen definiera upp lite saker som ska gälla för den här nya typen av stöd. Så vi behöver berätta, man kan berätta jättemånga olika saker, men på liknande sätt som med sidebars så har vi då ett argument som har någon form av datamedlem. Några stycken ska vi ha och berätta, och det vi vill berätta, för jag är väldigt intresserad av att det blir rätt storlek på bilder, så jag vill att det har en viss bredd och en viss höjd. Så det vill jag att de ska hålla sig till, så att säga. Och sen så är det två saker som kan vara bra att säga. Dels default image, det vill säga om det inte finns någon uppladdad bild så måste vi ha någon bild i rockarmen så att säga som vi kan ge till webbläsaren. Och sen för att kunna hämta bilder ifrån WP Uploads-katalogen så brukar man säga uploads till true. Men vi börjar med storleken på bilderna. Jag vill nämligen, om vi snyggar till det lite grann här, jag vill nämligen att bilderna som laddas upp på den här ska vara 180 pixlar breda. Om vi inte skriver någon storlek så blir det alltid pixlar. Höjden på bilderna vill jag ska kunna vara 39 pixlar hög. Därefter så behöver vi se vilken bild som är default-bilden så att säga. Då använder jag den här Get Template Directory URI för att få reda på sökvägen till template, så stavar man det, sökvägen till mitt tema. Och därefter så har jag just nu i en katalog som heter Images en bild som heter logo.png. Det får bli min defaultbild. Så finns det ingen bild uppladdad eller om någon inte har gjort det så använder vi den här Images logo.png-bilden som bild där helt enkelt. Och så vill jag att man ska kunna använda sig utav uploads-katalogen. Det var de argumenterna jag vill ge. Nu kommer vi till hooken. Det finns något som heter Add Theme Support. Och Add Theme Support är den, innehåller den hooken nämligen som jag vill använda mig av. Det finns en hook som heter Custom Header. Och till custom header så kan jag då ge ett antal argument och det är de argumenten jag har skrivit där. Så på det där sättet så har vi gjort halva jobbet med att få stöd för att låta användare ladda upp bilder. Jag skapar en lista med argument och det jag berättar är bredd, höjd, vilken image som är default och om jag ska tillåta uploads-katalogen eller inte. Och på det sättet så har jag då gett alla argument som behövs. Så jag kan säga add theme support
och det jag vill göra, den supporten jag vill ge mitt tema, är custom header med argumenterna som vi alldeles precis har skrivit. Det där var halva grejen. Nu ska vi göra den andra halvan. Där jag nu vill ha den här bilden, det är ju logotypen jag är intresserad av. Där jag vill ha den här logotypen måste jag då berätta att bilden här som ska finnas hanteras av custom headers istället för den gjorde som tidigare då av mig. Som ni ser här har jag skrivit en länk till en bild här. Det där ska vi ta bort, för nu ska vi istället låta WordPress hantera den där bilden. Det första vi vill göra då är att kolla om vi kan hämta in den här bilden. Så i lite POP-kod så skriver vi if, och det vi vill kolla är en funktion som heter getHeaderImage. GetHeaderImage försöker då att hitta den här headerbilden, och skulle det vara så att den kan hämta in en headerbild, i sådana fall så vill vi då visa upp den, och det vill jag då visa upp i vanlig ordning i en länk så att man ska kunna trycka på loggan för att komma till hemsidan. Länken till hemsidan, den tar vi naturligtvis reda på med hjälp av POP. Så vi ber WordPress att skriva ut länken till hemsidan, och för att vara på den säkra sidan så använder vi escape URL för att få det där på ett riktigt trevligt sätt. Home URL heter den platsen på internet där vår webbsida befinner oss, så vi ber om att få en länk till home URLen. Home-URLen kör vi genom escape-URL för att få bort konstiga tecken, och så skriver vi ut det, och det landar då helt enkelt som länk på våran sida. Därefter så kan vi väl ta och säga rel home exempelvis för att berätta att det här är länken hem, så vet andra om att det är länken hem också, så att säga. Där, nu har vi då fått länken. Nu ska vi då få själva bilden som är då huvudpoängen med det här. Bilden får vi reda på i vanlig ordning med hjälp av image. Source på den här bilden, det är det här magin kommer så att säga. Sourcen på den här bilden hämtar vi naturligtvis ifrån WordPress. Funktionen för detta heter header image. Så header image, se till att ge mig den header imagen som ska vara. Hur bred ska bilden vara? Ja, naturligtvis så frågar vi WordPress om det där. WordPress börjar tro att vi är väldigt frågvisa snart, tror jag. Det finns en funktion som heter get custom header som då hämtar in våran headerbild. Och när vi har den här headerbilden så kan vi fråga headerbilden om hur bred du är, så att säga. Så på det sättet så får vi reda på hur bred bilden är. Nästa sak är att ta reda på hur hög bilden är, det vill säga height, och höjden på bilden. Ja, ni börjar nog ana det här, tror jag. Vi frågar naturligtvis POP om det där. Så vi kan ta och kopiera den här raden eftersom det är precis samma sak som vi ska skriva igen. Bredden på bilden är sådär och höjden på bilden är sådär stor. Så nu har vi bredd och höjd på bilden helt enkelt. Så med det där så kan vi då avsluta lite taggar här. Dags att testa tycker jag om det där funkar. Nu ska vi se, vi har en if-sats där uppe. Om vi har en if-sats så borde vi ha en end-if också. Det är inte mer än rätt att vara trevlig mot POP när den ändå är så trevlig mot oss på något sätt, känner jag. Så där, en if-sats som vi avslutar där nere. Nu ska vi spara det här och se om jag har skrivit rätt överallt. Det är ju spännande att se.
Reloada sidan ser bra ut. Om vi går under menyn här så ser vi nu att vi har fått stöd för en ny grej, nämligen header. Vi trycker på header och vi ser här headern som vi använder idag. Om vi vill byta headerbild så säger vi välj fil. Och jag har förberett en fil här som heter Logo Reddish, som är en liknande bild fast mer rödaktig. Så där, vi sparar undan den här bilden och promenerar tillbaka till sidan och här ser vi att vi har fått en annorlunda logga nu. Vi har en lite mer rödaktig logga. Jag tycker nog faktiskt den blåa var lite bättre. Men nu har vi då alltså möjligheten att kunna välja headerbild här. Jag skulle kunna ladda upp den nya eller så kan vi gå till Image Library och ladda upp någon fil som finns där sedan tidigare. Eller så kan vi trycka på Restore-knappen som återställer till den standardbild vi hade. Spara ändringar och hälsa på vår sida. Och vi har fått gå tillbaka vår gamla logga igen. Så på det där relativt enkla sättet så kan vi faktiskt då byta ut en bild på sidan genom att bara låta en användare ladda upp en ny bild och gå in i verktygsmenyn och uppdatera bilden helt enkelt. Och allt det här är möjligt då om vi har stöd för bilden i temat i alla fall.